You are the dancing queen, young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. Oh yeah, you can dance, you can jump, having the time of your life. See that girl, watch that scene, digging the dancing queen. Jag är jätteglad och stolt över att stå här ikväll för att presentera Els modlegend. Att vara en modlegend, det handlar ju inte om så mycket, eller handlar mer om bara kläder, det är det personliga uttrycket, en röst, en blick, en energi och en kreativ strävan som gör plaggen ikoniska. Els modlegend är en underbar och ovanlig kvinna. Hon är en inspirationskälla för hela den modevärld som vi firar här ikväll. Och jag kan faktiskt inte räkna hur många team av stylister, designers, fotografer som haft henne som inspirationskälla under åren. Hon är stilunik, hon är modig och absolut oförglömlig. Från den stund hon slog igenom till den hon är idag. Motiveringen lyder: en lysande superstjärna, en röst på miljonen, en modelegend, lika stilsäker nu som då. Tack för alla glittrande outfits. Tack för musiken. Du är för alltid vår dancing queen. Agneta Fältskog. I don't wanna talk about things we've gone through, though it's hurting me. Now it's history. I played all my cards, and that's what you've done to do. Nothing more to say, no more is to blame. The winner takes it all, the loser standing small beside the mottagande. Tack så hjärtligt. Jag är väldigt hedrad utav det här priset och jag tackar alla så jättemycket. Tack juryn och tack alla ni andra pristagare och alla ni som är här ikväll. Och jag hoppas trots dagens datum att ni har en jättetrevlig kväll, för det kommer jag ha och det har jag. Tack snälla för allt. Tusen tack.